Hej och välkommen till Över ett glas. Eller ja, ja. Ah, I'm back. Jag ville bara dumma mig. Det är jag bra på. Idag kör vi en från Lilla Ölfabrikens. Eller Lilla Ölfabriken. Bryggardrängens IPA heter den. Och den här gången börjar jag med att öppna ölen. Även denna tråkig kapsyl har ju ganska oväsentlig betydelse, men, eller vad man säger. Ofiltrerad, den kommer massa gröl med i alla fall. Eller har de filtrerat så har de ju misslyckats en del. Det kom, såg det, åkte med massa goja i. Där, ser ni den? Ja. Det gör ni säkert. Jag litar på att ni har ögonen med er. Det går ingenting förbi. Ja, det är lite. Ja, det var mest bubblor, men någon smul. 6,5%. 30 kronor på Sveriges systembolag. Och 62 i IBU. Det tyder ju på en trevlig bitterhet i alla fall. Vi doftar frukt och humle så det sjunger om det. Ja. Ja, mycket humle. Ljus fräsch humle. De klassiska säkert. Jag vet inte. Men väldigt mycket. Jag har aldrig druckit något från Lilla Ölfabriken förut. Så det är premiär för mig. Jag har ingen aning. Tjena! Smaken sitter kvar fortfarande. Kryper sakta fram. Var länge den samma kvar? Fortfarande. Ja, nu avtar det lite. Den där var jätte, som jag sa, det doftade väldigt mycket friskt och humle. Och det var väldigt humligt och bäskt. Ja, det var ju bra IBU-bitterness där. Den satt kvar jättelänge. Det var väldigt behagligt. Ja, den är ju somrig och trevlig som många andra kan man säga med den här friska humligheten. Men att den sitter kvar så länge, den här friska smaken, gör ju att den sticker ut lite mer än andra. Jag skulle vilja... Ja. Jag skulle vilja säga, påstå, sticka ut hakan och påstå att den här påminner om Oppigårds, den här populära New Sweden IPA. För den är väldigt frisk och god. Jag tycker att den här påminner om den. Och smaken sitter kvar så jättelänge. Det var, annars är det liksom bra, men smaken sitter kvar så jättelänge, den här goda. Det blir bra. Fruktig doft, aprikosvört, dadlar, apelsin, choklad. Nej. Aprikos. Kanske vört. Dadlar. Nej, apelsin. Ja, men lite citruston finns det. Choklad, nej. Fruktig, tydlig beska, ja. Torkad aprikoser, nej. Apelsinskal, nej. Blodgrapefrukt, nej. Dadlar, vört, choklad. Vad fan, hur mycket ska de ha i? Lägg av. Sluta. Sa vi att den kostade 30 kronor. Nu kommer jag inte ihåg vad New Sweden kostar. 30 kronor. Ja, det är lite för mycket. Inte lite för mycket, men det är lite mycket för en 33. I och för sig 6,5%. Så det känns inte alls att den är lite starkare.
Den här är extremt välgjord. Jag har ju hela munnen full med smak. Det är jättebra. Den ska passa till lammnöt och sällskapsdryck. Den här hade jag gärna druckit en varm dag med sällskap. Lätt. Ja, den här tycker jag om. Var förvånad, eller förvånande. All öl kan ju vara bra, men jag trodde inte att den skulle vara otroligt förvånande att smaken hänger kvar så jättelänge. Vilket jag har tjatat om nu. Ja, Untappd då. 3,24 i snitt. Eftersom jag tycker den är god. Snålt. Ratebeer hade bara 3 incheckningar på. Det kanske är någon ny release. Jag har glömt att kolla upp. Jag är ett arsel. Ja, jag har läst lite om Lilla Ölfabriken då. De har en hemsida. Jag kommer lägga länken här nere. Eller på mitt finger. Om jag kan få till det sen. Men det var plottrigt på hemsidan. Det var svårt att kolla sociala medier och grejer också. Det var lite sådär. Så att, är ni nyfikna då får ni ju fan forska själva. Jag hittar inget bra. Tyvärr. Det är det. De är från Skåne och Malmö. Det har jag förstått. Men som sagt, det var luddigt och dålig information på. Ja, så, det tycker jag. Så är det. Men den här tycker jag är bra. Den blir, det är ingen man sitter och hinkar en hel vinterdag. Men en varm sommardag ute sänker man ju en hel miljon såna här. Det är inga konstigheter. Och smaken sitter i. Det är ju det som får betyget att dra upp jättemycket för mig. Om det bara hade varit smaken och kort eftersmak. Då kanske jag hade kunnat gett 3,5 eller något. Men nu är vi ju lätt över 4. Vi är ju 4,5. Jag vill nog ge... Ska jag ge en 5? 5 eller 4,75. Det är så. För smaken sitter kvar så fantastiskt länge. Nej, jag hamnar där. Jag ska fundera om det blir 5 eller 4,75. Den här var riktigt bra. Den tycker jag att ni ska pröva. 30 kronor för en 6,5, 62 IBU. Ja, nej men prova den. Den är lätt värd ett prov. Nu sänker jag den här och sen tar vi adjö. Ja. Auf Wiedersehen, mina vänner. Skål och simma lugnt. Tjena!